Och välkomna till Över ett glas julspecial. Lucka 17. Idag har jag någonting som jag inte vet vad det är. Ace of Aces American Lager från ett bryggeri som heter Connecticut Valley Brewing Company. Kan läsa mer om den, eller det står väl inte så mycket på baksidan egentligen. En vanlig starköl. Jag måste kolla hur stark, det vet man inte. 4,4, inte så stark alltså. Oj. Så där går inte. Heller för aggressivt kommer jag inte kunna smaka på den ens. Väldigt ljus. Lite ljus. Det luktar lite lager. Så det luktar god lager faktiskt, ska jag säga på en gång. Så jag ska inte dra några förhastade här. Men vi provar. Den var inte så tokig. Det var den faktiskt inte. Det här funkar. Den här skulle jag kunna dricka. Den är ju inte så ipig eller vad man säger. Den är verkligen en lager, men det är mycket smak på den ändå. Kanske inte just humle och lite söt. Men nej, den här tyckte jag var god. Fast jag kan inte sätta fingret på exakt vad det är för något den smakar. Men... smakar liksom öl. Jag kan läsa lite grann. Det stod inte så himla mycket på faktiskt. Nej, brewed and canned by Connecticut Valley Brewing Company, South Windsor, CT. Och sen står det en adress. Sen står det vart den är importerad från. Så to learn more about our beers, visit us online at ctvalleybrewing.com. Ja, det var ju inte så mycket information och jag hade inte tagit reda på någonting innan heller, så att... Men den finns på Systembolaget och den var väl inte allt för dyr. Så att prova den, för jag tyckte att den var faktiskt var ganska så god. Om man gillar lager så, vilket jag egentligen inte gör, om man gillar lager så kanske man gillar den här jättemycket då. Så att jag kanske kan rekommendera den till och med. Kanske jag dricker ju hellre den här än många av dem som jag faktiskt har vaskat. Så att den här kanske jag dricker upp hela i alla fall. Så ja, nog sagt om det. Vi ses imorgon. Så skål på er där ute.